저기 왜 스피드 영화야? 스피드 영화야? 스피드에서 만났어. påstås det komma. Här är folk. Vin 5 gånger på rött och vin 5 gånger på svart. Så, det är lätt. 1,0 förstås. Akta sig för nollorna. Två svarta. Håll en räkning på det här. Just det. Det är så för mycket. Visste du det? Skulle ha lagt på någon också. I alla fall. Kul. Skulle ha lagt på nollan också snart. Jävla nollor. Noll jävlar. Vad är det? 200, fan! 200! Kan jag lägga 200 misstag? Fan vad jag gör. Skottet. Vad är det där ifrån då? Rött och svart. Piss nollor. Jag har 2 miljoner. Åh, fan. Hola.
nollan. Skulle ha lagt nollan direkt. Jag började spela. Varför gjorde jag inte det för? Eftersom jag var klantig och inte... Det kunde jag. Tänk inte efter för det. Tänk efter långt för det. Så långt efter så började jag tänka. Så skulle jag ha gjort. Trycka två gånger. Duktigt. Voilà. Fan är det? Vart då? Fan! Gud. Traps. Det var lätt craps det här. Just det här. Det här också field. Big six there. Six hours matter. Better about thank you. Tänk på allt.
Bom! Stånd. Fick jag på feed också. Säga. Där har du det. Gömda marker. Gömda marker någonstans. Och de kan ligga var som helst, var som helst, var som helst. När jag inte lägger på nollorna på roulette så får man upp med nollorna. Otroligt. Otroligt. Sen ska jag äta mat. Passa mig. Liksom det här. Kuk. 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 Uppgradera spelet. Stopp. Spavalo, fint spel. Spel. Jag ska vinna här. Förlora fan allting snart. Splittat det där. Splittat det där.
Snabba tryck. Men fan, fan då! Fel bara jag fick det. Tror bara att igen. Jordspel. Tror bara. Så att det är här. Dagliga uppgifter. Ska jag fucka upp så man ska förlora extra mycket. Dagliga uppgifter som man förlorar så fan mycket. Alltid så. Så alltid man gör dagliga uppgifter man får. Man får massor för att man gör den här uppgiften. Klara uppgiften och får massa vips. Jag fattar, det är uppgjort. Uppgjort alltså. Uppgjort i jordspel. Yay! Hur vill jag också det? Så fick inte jag min vinst eller vad det är. Idiotspel. Jävla särspel. Fick inte jag min vinst på den här bläckhäcken på det. Uppgjort från spel. Speciellt när man har dagliga uppgifter. Jäkla uppgjort. Ska förlora massa. För spelet vet att man får en massa skit för att göra klara uppgifterna. Det är inte meningen om man ska få massa skit. Gratis. Man ska köpa saker. Köpa till vad man vill. För att spela. Jag ska inte köpa något. Spela gratis spel. Just ja. Stås. Här då.
Nej. Rövhål. Fem bläckex. Få fem bläckex. Det orkar inte jag göra nu. Ska jag äta maten ska jag ha annat att göra nu. Annat att göra innan jag spelar. Hej! Jag har annat att göra också. Jag bara spelar och spelar. Så jag avslutar här innan. Det blir så.